Hej allihopa! Ah, tja! Jag sitter och kör så jag är inte så insatt i den här vloggen än. Men nu kom... Det är 3 pluppar batteri, babe. Ja, bra! Vi är på väg till IKEA. IKEA heter det. Ja, för att vi ska köpa... Jag måste äta mat först och främst för att jag är svinhungrig. Och sen så ska vi köpa en klädställning. Ja. Och sen så, vad var det mer vi skulle ha? Vi skulle ha någon puff. Vi ska ha en puff, men den finns på Lens. Yes, så vi ska ha, vi ska inreda lite idag. Och vi ska även åka och köpa en sån här vagn. Inte en bebisvagn, utan en sån här spritvagn. Spritvagn. Så då tänker jag att vi kanske får svänga förbi bolaget också. Och göra vad? Pryda den lite. Ja, det måste vi kanske göra. Ja, med lite fina flaskor och så. Så det är vad vi har framför oss. Inredning, inredning, inredning. Precis, men nu är klockan 4:55. Alla har slutat jobbet, så att jag antar att det kommer vara mycket kö till IKEA. Känns som att det kommer ta ett tag. Ja, så vi ses igen på IKEA. Äntligen! Åh gud, så gött med mat. Alltså IKEA life. Varför saltar jag på moset? Det är det här man ska salta på. Sallad med salt. Så jävla gott. Ja, jag är som sagt svinhungrig, så det här ska bli jätte gott. Jag tänkte lite som tal, men bara ska ta här. Inte en svart. Jag ska göra så här. Men det är ju bara så länge. Johanna ska alltså ha en klädställning, för hon har alldeles mycket kläder. Garderoben är full hemma och vi får inte plats med mer garderober. Så vi, det här är en provisorisk klädställning helt enkelt. Ja, så länge. För sen ska vi göra en annan lösning på väggen. Mullig. Men inte idag. Men var den här finare eller den? Jag tycker den här, för då kan man ställa höjden. Vad sa du? Den här kan man rulla. Det är bättre. Ja, det är ju i och för sig bra. Rygga. Ta kort på den då. I take a photo. Då tar vi den. Och det kan... Ah. Ska vi ta ett sånt här Maja-tält? Jag köper verkligen det billigaste, bästa för stunden då. För att jag ska som sagt byta ut. Sen, den här var lite cool. Privat. Så man kan hänga, kläder här. Var fan är hela 32? 31? 32 ska vara där. Kom. Var har du hyllat 32? Har du kommit bort där? Ja. Längst ner är den centrala. Ja, där. Okej, okay, då finns den. Ja, bra. Tack. Follow me to number 32. Nej, men det är den ju. Jag hittade den. Med hans hjälp. Varsågod. 5 såna här, va? Man kan ju inte gå in på Åhléns i Poikano om det inte finns Poikano. Jag vet. Då måste vi åka in till Åhléns inne i stan och det är ett jävla... Åh, vad jobbigt! Jag undrar om vi ska få plats med allt. Vi ska hämta den där vagnen som vi har beställt också. Ja. Den är ju hopskruvad, sa hon. Men jag tänker att du kan väl gå hem med den. Och här har vi färg och grejer också. Oj. Så. Move your ass, bro. Varför kallar du mig alltid för bro? Move your ass, bro. Bro och brorsan och liksom så här. Jag är inte din bro. Jag är inte din brors. Vi lever ju i betongen. Då är alla bröder, då. Alla bröder och bros. Då drar vi in till Åhléns och köper den. Jag fick kramp. Jag fick kramp. Jag vet att du driver. Nej, jag fick kramp. Jag orkar inte bry. Sluta. Var har du kramp? Var har du kramp? Ovanför rumpan. Precis ovanför rumpan. Men sträck på dig då. Men det gör ju ont. Är det, menar du i svanken? Ja. Varför svankar du så mycket då? Nej, sluta. Va? Jag hade bara högt till. Gå och dra in mot Åhléns. Ja, nu ska vi iväg och köpa en puff. Yes, och den ska vi tydligen ha innanför dörren. Ja. Varför vet jag inte, för aldrig någon kommer sitta där. Jo, när man tar på sig skorna och så. Nej. Det blir ju inte av. De är så här puffar egentligen. Men du. Nu är jag snäll, men det är bland det värsta jag vet. Vad ska man ha dem till? De är inte sköna. Men älskling, är det bättre att det står massa kartonger innanför dörren igen? Men jag tänker mig ju, vi ska till Åhléns nu. Ja. In i stan. Jag tar vänster. Men... Vad är det som... Nu åker den där. Bam! Vi ska...
Vad fan skulle jag säga då? Vi ska till Åhléns. Ja. Ja. Men där vi ska ha den här spritvagnen som vi ska hämta. Ja, den är också i stan. Ja. Mm. Och då vill ju jag ha någonstans där jag kan sitta bredvid spritvagnen. Du? Och dricka sprit. Du? Vi måste till bolaget också först. För det stänger vid 6. Ja, men det får vi ta in i stan. Ja, men det stänger vid 6 så vi får ta bolaget först. Ja, men allt stänger ju vid 6, läggumman. Det gör ju Åhléns också. Oh my god, vi har jättebra tom! Ja, men vi vet ju vad vi ska ha. Men spriten är ju inte viktigast idag. Jo. Nej, det är säcken. Spriten är viktigast. Nej, vi har vinflaskor och sånt hemma. Men jag skojar, det är klart. Vi ska bara köpa alkoholfritt på bolaget. Jag trodde inte det var en sån här. Men det fanns... Det fanns fler på hemsidan. Fast men det här är en. Den är också grå, älskling. Nej. Jo, det är exakt samma. Är det samma? Ja. De här två är inte samma. Jo. Är de här grå eller rosa? Den här är grå. Den här är grå. För är jag så jävla färgblind alltså? Det är helt sjukt att jag tycker att den är rosa. Det är alltid något med oss att inte kunna liksom göra saker i tid. För att nu är det så att butiken stänger om typ en kvart. Eller till och med lite mindre än en kvart. Och så kunde inte vi bestämma oss om vilken puff och så hittade vi något annat. Ja, och så... men allt från början började med att den där jävla idioten försökte ta våran parkeringsplats och på att tupa. Ja, men vi hann i alla fall inte stå i kö på Åhléns till slut. För vi ska hämta det här bordet som vi har beställt. Så vi fick strunta i puff och så skulle vi ha en tvättkorg, men det får vi också strunta i. Och så får vi ta det här bordet så länge. Yes, ska jag stänga av parkeringen här? Åh gud, jag är så besviken. Jag trodde verkligen att vi skulle få med en pall, för det var det som var grejen och massa grejer, och så hann vi ingenting. Alltså vi kom på det på vägen hem att vi var så himla dumma som tog IKEA först, för IKEA stänger ju mycket efter stan. Men jag var så himla hungrig så jag hann inte ens tänka. Nu är bordet här i alla fall. Vi sprang in och hämtade det. Så där ska vi bygga upp, och sen ska vi bygga upp den här klädställningen och en fotpall eller en fotskohylla. Så det blev lite, men jag blev lite så här besviken. Jag tänkte så bara, åh, nu gör vi typ en inredningsvlogg. Men vi hann inte med så mycket tyvärr. Tror du att... Hej! Hej! Får ni vara med lite här? Det här paketet. Tror du att det är douchebags-grejerna jag hämtade? Eller är det något annat där? GLSI. Det kan vara mina klockor också. Glasskivor. Och det här, det är samma som vi har här bakom. Oh my god. Oj. Tappar rösten. Oj, oj, oj. Det är samma, ja men det här avlastningsbordet som vi har här bakom i guld och glas. Är likadant. Men det här fanns inte inne när vi beställde. Det är samma stuk på, så jag tyckte även om du vill ha ett annat egentligen, så tyckte jag att det stämde ganska bra. Mm, jag tror det blir bra. Faktiskt. Och ja, ni ser ju hur mycket skit vi har här i bakgrunden. Det är jättekul att få nya grejer och få i ordning och sådär, men det är hemskt med alla kartonger. Vet du vad jag tänkte på nu? Skit. Är det med någon sån här liten grej som man ska lägga på där? Jag tror inte det. Vad tror du det? För att det fick vi vid sidan av. Fick vi? Ja. Lock the feet. And get the alcohol. Så, nu har vi inte så mycket roligt. Men vi kör test. Däremot så ska vi ha... Här nere. Nej. Jo, fast det. Ja, men glasen är där som du fick av Jocke och Jonna. Ja, mina är. Vart är de? G och J. Bra fråga. Nej, bara G. G. Ja, det här kommer jag ihåg faktiskt. Vart har du gjort av dem? Vart har du lagt dem? För de ska ju stå längst upp. De här. Ska vara... Där i. Ah, de är så jävla fina och jag har alltid velat ha användning för de här. Och jag har faktiskt längtat. Nu ska ni få se något sjukt fint som jag fick av. Unboxing. Men vi behöver ju lite fler glas och sånt sen. Tack Jocke och Jonna, I love you! Åh! Oh, fan, shit alltså. Shit, nice. Ta vatten inte vad som är vad. Är de här som ska vara här? I don't know. Like I this? No, du får läsa, du får läsa, du får läsa, du får läsa. Okej, okay, då.
Det är, men det är exakt som jag tänkt. Exakt som jag tänkt. Vi måste nämligen, alltså vi har pratat typ alltså snart ett år om att köpa en små villa. Ja, det har vi gjort. Men vi har liksom inte hittat någon som vi har gillat. Men alltså, och, är den här så speciell då? Nej, men den är ju inte det, men den kostade typ 100 kronor. Ja. Så vi tog den nu. Provisoriskt, eftersom vi har letat i ett år så tror vi troligtvis kommer få leta ett år till. Ja, och så därför... då tog vi den billigaste som fanns tills vi har hittat rätt helt enkelt. Exakt. Eller har du tänkt den här? Undrar hur många såna här IKEA tillverkar på år? Såna här, ja. Det måste ju vara helt sinnessjukt många här, så man får fria varenda gång man får dem över liksom. Gud vad jag är trött på när de gängar fel. Douchebags! Nya, new edition. Tack Jon Olsson för att du fixar väskor till oss. Eller fixar, gör väskor. Bästa Jon! Säg tack till Jon! Tack Jon! Som att Jon skulle kolla på det här. Fy fan, det där var inte oväntat. Åh, när vi slått oss ner. Tufft då. Tufft då på jobbet. Nej. Jo. Asså? Nej, men det har varit en bra dag. Det har varit en bra dag. Vi har lagt upp pensionsspar för oss idag. Ja, jag började pensionsspara för första gången i mitt liv. Mm. Det känns jättebra. Dock som sagt är jag lite besviken på den här vloggen. Den blev inte riktigt som vi hade tänkt oss, men det blir inte alltid. Och så, men vi kände att vi ville verkligen lägga ut den ändå, för att eftersom att vi struntade i att vlogga i helgen. Det var typ första helgen på, alltså jag minns typ inte, som vi inte vloggade. Och det var jättemysigt, men man hamnar typ lite efter i planeringen. Så därför har det inte kommit ut någon video i början på veckan som det brukar göra, utan den kom ut nu istället. Och det blev som sagt inte riktigt som vi hade tänkt oss. Vi trodde att vi skulle få hem mer saker och lite mer inredning och så, men vi fick i alla fall en skohylla, en rullgrej, och jag fick lite till mina kläder där, så det känns bra. Vad är 10 gånger 5 är 50? Ja. Ja. Då innebär det alltså att vi får 50 sådana tvättlappar för 8,95 kronor. Nej, det var ju 5 i varje paket, sa du. Ja. Men behöver man 50 stycken? 30 räcker väl. 30. En månad räcker ju 30 stycken. Vad blir det? 5 gånger 8 är 30. Eller nej, för sig, man kanske använder fler om dagen ibland. Ta 50. Mm. Ja. Vi ska köpa såna här små handdukar som man får typ på hotell. För att jag har fått så himla himla mycket finnar. Och jag tror att det är för att man typ, ja men du vet, så här, eller ni vet, har så här fett på handduken och sånt. Nej, jag har 20! När man tvättar ansiktet. Så jag vill ha liksom en ny handduk varje gång jag tvättar ansiktet. Vad sa du? 17 kronor styck, står det. Hur som helst, ja, jag måste bara berätta, jag var på ett möte igår också i Stockholm, och jag hoppas verkligen att det tar vägen någonstans, och jag hoppas att det händer något med det. Det var jättekul, jättetrevligt och väldigt givande, så om det händer något så får ni snart ta del av det. Händer det inte så nämner vi inte det mer. Ja. Så vi får se, men det vore jättekul om mötet leder någonstans, och jag tror att ni skulle tycka att det var jätteroligt också. Ska vi avsluta nu? Ja! Eller har du något mer du vill berätta? Nej, det är väl inte. Vi ska till Säffle i helgen också! Det är ju Martin! Det är Martin! Marknad! Så vi ska till Säffle till helgen, så ni som bor i närheten eller ni som bor i Säffle, hoppas vi ses där! Nu har vi sagt allt, va? Ja! Ja! Puss och kram, tack för att ni tittade idag, så ses vi snart igen. Hejdå! Hejdå! Hej! Hej!